Hej mina vänner. Jag fick en följdfråga på längdkontroll. Och det var enkelt. Är inte ett duffat slag bara en dålig viktförflyttning? Nej, det är faktiskt lite mer komplicerat än så. Bollen vet inte hur du flyttar vikten, men den vet var du landar klubban. Även om jag flyttar vikten jättemycket framåt så finns det ingenting som hindrar mig från att duffa den här bollen. Jag var inte ens nära att göra det där bra fast jag flyttade vikten jättemycket. Vad jag flyttar framåt är ju mig själv och jag flyttar också lägsta punkten i svingen. Men det är inte det som gör att vi träffar bra. Det som gör att vi träffar bra är att vi landar klubban på rätt ställe. Ska vi sen sätta lite tryck på bollen, ja då behöver vi också flytta vikten. Så det är lite grann som en bonus snarare än att det är det som avgör. Om jag tar två stycken små pegbitar. Jag lägger en bit framför min främre fot och så lägger jag en bit framför min bakre fot. Så en på båda fötterna. Och så tänker jag mig att jag ska landa klubban på båda de här ställena så kommer jag känna jättestor skillnad. Jag startar mitt i där jag brukar ha min boll lite bakom mitten. Och så först ska jag landa klubban här borta. Nu känner jag igen den här rörelsen för det är lite mer som jag gör med driven. Att jag går ner med klubban mycket tidigare här lite grann bakom mig. Men det här skulle bli ett ganska dåligt wedge-slag. Det skulle vara en ganska hög, ja, trött bollbana. Jag vill ha tryck på wedgen. Få klubban att gå ner med lite bestämdhet i marken. Motsvarande är om jag ska flytta vikten jättemycket då. Vilket är, jag startar här och så ska jag landa. Ja, men det gick ju. Jag kan ju landa här. Och för att lyckas med det så kommer jag bli tvungen att flytta vikten. Så igen, det är inte viktförflyttningen som är det som avgör om det blir bra eller dåligt slag. Så lägger jag nu den här och slår den här till min 50 meters pinne där borta. Då gäller det att jag gör lite viktförflyttning. Så att jag helt enkelt kan sätta tryck på bollen. Jag kan sätta trycket snett neråt i marken. Då blir det precis rätt. Men viktförflyttningen i sig är alltså en bonus. Jag hamnar på den främre foten, jag träffar bra, men det är som sagt, det viktiga är att klubban landar rätt i marken och hittar sin lilla punkt som den ska till. För då blir slaget bra.